Ja, den här härvan har ju vuxit väldigt. Åtminstone om man med svenska ögon tittar på den så blir man ju förvånad när alla från idrottsminister till premiärminister och liknande går ut och kräver både ursäkt och säger att de är chockade. Men man får ju se det i ett perspektiv av att fransmännen gillar att politikerna tar den här typen av initiativ och de plockar lite populistiska poänger. Sen är det ju många som tror att Zlatan på något sätt vill flytta från Paris Saint-Germain och göra sig omöjlig. Det kan säkert vara så, men man får respekt för han fyller 34 i höst. Det är väldigt få klubbar i världen som kan ta hans lön och faktiskt se till att han flyttar. Så att räkna inte med att han flyttar. Är det att flirta med England när man säger att Frankrike är ett skitland? Det är väl att flirta med nästan alla länder i världen att säga att Frankrike är ett skitland. De har ju på något sätt en speciell spegel, eller en speciell självbild som nog många kan relatera till. Det faktum att domarna har gått ut och sagt att vi godtar Zlatans ursäkt, kan det få konsekvenser för ett eventuellt straff? Det kan säkert vägas in om domarna accepterar det. Sen är det möjligt också att domarna inte inkluderade detta i matchrapporten. Detta skedde ju faktiskt efter matchen. Sen kan ligan ändå se på det på ett hårt sätt. Zlatans lagkamrat Serge Aurier uttalade sig väldigt negativt efter Champions League-matchen om Björn Kuipers och blev avstängd i 4 matcher för att man var så missnöjd. Så att ligan kan ju ändå välja att statuera ett exempel. Men det behöver inte bli avstängning i matcher. Det kan ju bli böter. Det kan ju bli att man behöver jobba med knattefotboll eller något liknande.